62-28. En fallskärmshoppare befinner sig på höjden 500 meter över marken. När skärmen är helt utvecklad. Höjden över marken i meter kan därefter beskrivas med formeln y är lika med 500 från början, subtraherar med 5x. Alltså han faller 5 meter per sekund. Om x är tiden i sekunder, ja. Per sekund om x är tiden i sekunder. Okej? Okay? Vi svarar på frågorna. Här är vi A. På vilken höjd befinner sig hopparen efter 25 sekunder? Så har vi x är 25. Så har vi y är lika med 500. Subtraherar med 5 multiplicerar med 25. Så 500 subtraherar med 125. Då har vi 375 meter över marken då. B. Efter hur lång tid när hopparen marken, alltså y, måste vara 0. Så har vi 0 är lika med 500 subtraherar med 5x. Ja, där har vi båda led med 5x. 5x. Så har vi 5x är lika med 500. Så den här är 0. Dividerar vi med 5. Dividerar med 5. Så x är lika med 100 sekunder. Så C. Tolka funktionen k-värde minus 5. Jag tror jag har sagt det redan. Minus 5 betyder att den hopparen faller 5 meter per sekund.